Tjena allesammans, varmt välkomna ska du vara tillbaka till kanalen där vi i dagens lilla video ska tippa omgång 3 av Allsvenskan 2024. Omgång 2 tippningen gick ju käpp rätt och trots att vi prickade Halmstad Göteborg så fick jag ju bara ett rätt tecken bortsett från den matchen och alltså resten av 6 var fel tecken. Och det hörni är ett tecken på att jag ska sluta med det här alltså. Fy fan, jag kan inte tippa, jag har tappat allt. Men precis som jag sa i förra delen så skam den som ger sig. Vi ska ge ett nytt försök och hoppas att jag kan sätta majoriteten tecken. För jag har inte gjort en enda av de här tippningsvideorna, det har bara gått 2 in. Men fortfarande så måste jag steppa upp om jag vill behålla mitt rykte som tippningskungen. Jag tror redan har försvunnit, men ni fattar. Precis som förra veckan så rivstartar alltså AIK den här omgången. Denna gången borta mot Mjällby där man tidigare den här säsongen har kört. Den gången var i kvartsfinalen i Svenska Cupen då man vann med 3-1 efter 2 tidiga mål i matchen. Men som ni ser här så tror jag på ett litet annat resultat. Mjällby har börjat den här säsongen riktigt bra då man har tagit 6 av 6 poäng. Man har vunnit mot lag som Häcken borta och Norrköping hemma och man inte släppt in ett enda mål. Jag tror man kommer fortsätta som hållen nolla lag och därmed göra det här också mot AIK som jag tycker har lite problem att göra mål just. Pitas har ju inte riktigt kommit igång. Kan det här bli hans match? Jag hoppas det, men jag tror tyvärr inte det. Jag är helt ärligt mest inne på 0-0, men sen kommer jag ju på att de kommer få en hörna i slutet och Tom Pettersson, kaptenen i Mjällby, kommer nicka in den, så det blir alltså en förlust. De kommer avgöra sent. Jag tror det kommer stå 0-0, bara var så lite små chanser här och där. Sen får de en hörna felaktigt säkert och sen gör de mål på det. Tom Pettersson nickar in den. Så det är så jag tippar. Och ser vi till förra året så var det ju ett AIK som kryssade borta 0-0. Man hade en stolpträff i slutet, ni som minns Omar Faraj där. Sen vann man hemma efter en klassfri spark från Saletros. Så liksom ett mål blev det i dubbelmötet förra säsongen, fördel AIK då. Så det blir ju inte oftast mycket mål med de här två lagen. Jag tror att Mjällby kommer få lite revansch. Sett till också de har börjat den här säsongen, tror jag de kommer vara bra och spela ut AIK i stora delar av matchen. Västerås Halmstad, hemmalaget som har gjort 2 väldigt bra omgångar här inledningsvis men inte fått med sig poängen. Man har problem att göra mål, men denna gången tror jag det blir en liten islossning för dem. De kommer vinna det här med 3-0. Patrik Åslund kommer, med tanke på de chanserna han hade mot AIK och den spelaren ändå var mot Elfsborg också, så tror jag han kommer få lite hål på Halmstad som förlorade borta premiären då i allsvenska premiären omgång 1 mot Sirius på plast där man inte är lika bra. Sen vann man ju här senast mot Göteborg, vilket såklart man ska tycka är intressant och sådär. Men borta så har jag och många andra varit inne på att Halmstad kommer ha större problem helt enkelt. Så jag tror att Jabir Ali också, som missade ett drömläge förra och ett ytterligare, så tror jag han kommer få in en balja också. Så Patrik Åslund 2, Jabir Ali stänker dit en 3 också. Så det blir 3-0 till ett Västerås som kommer hålla nollan. Jag har sagt det tidigare, jag tycker att Västerås har börjat den här säsongen riktigt bra defensivt. Man har ju förlorat båda matcherna, absolut, men man har släppt in ett mål i båda. Så jag tycker att de har någonting där. Det är bara offensiven som de måste få till. Och jag tror att man kommer få det här mot Halmstad som hade problem mot ett offensivt Sirius också. Kalmar mot Göteborg, och snacka om ångestmöte. Två lag som har åkt på 2 raka förluster här i inledningen. Ett Kalmar som är tippat högre än vad man kanske tycker att Kalmar ska tippas, och Göteborg som är lite blandat. Många i mitten, men också en del som tippar om att de ska åka ut, och det är inte helt fyskam att man har gjort med tanke på att de har presterat det här året. Men jag tror i alla fall som ni ser att Kalmar kommer vinna med 1-0. Göteborg har problem med att göra mål. Man har inte den riktigt tydliga strikern. Lars Skullerup är ju bortan, väntas vara tillbaka om några veckor. Paulus Abraham är lite mer ytter, han är inte riktigt den anfallaren. Såklart när han får chansen tror jag det är stor chans att han kan sätta den, men jag ser inte hur de ska få hål på Kalmars försvar som oftast är ganska bra. Man gjorde ju en ganska bra insats vad jag förstod det som mot Sirius senast, men man tappade i sista 10 kvarten där man släppte in 2 mål och förlorade matchen på det. Simon Skrabb har inte gjort någon poäng det här året hittills, så jag tror han kommer få till det i den här matchen och göra matchens enda mål. Och sen ser vi också att det blev en 2-0 vinst hemma till Kalmar förra året. Det blev en 2-0 vinst i Göteborg hemma, vilket betyder att hemmalagen har gjort det bra liksom. Så jag tror att Kalmar kommer göra det bra här. Vinner med 1-0, håller nollan och därmed tar den första 3:an, och Göteborg får fortsatt leta och kämpa efter den. Ett till ångestmöte är ju verkligen matchen mellan Norrköping och Gais. Kanske inte Gais nu som ändå har ganska sköna känslor från förra omgången där man gick och vann mot Värnamo, men Norrköping har ju 2 raka förluster mot Malmö där man torskar 5-1 hemma och sen Mjällby 3-0. Men här tror jag att första vinsten kommer när man får Gais på besök. Här kan man väl inte förlora, känner jag. Jag tror att det kommer bli en ganska jämn tillställning där till slut Norrköping avgör. Jag vet inte om det kommer stå 1-1 eller om Gais tar ledningen, men de kommer vinna med 2-1 i alla fall. Vi ser att de mötte varandra förra året i kuppen där Norrköping gick och vann med 1-0. Och gångerna de möttes innan det var i kuppen 2018-17 där någonstans, och sen så möttes de också i allsvenskan när Gais var här 2013. Så det var ett tag sedan de körde allsvenskt spel mellan varandra, och jag tror att Norrköping kommer få en skön vinst mot dem. Tim Pritcha tror jag kommer göra ett mål. Han var väldigt duktig i matchen mot Malmö, desto svagare i matchen mot Mjällby, men det var egentligen hela Norrköping-laget som hade en chans
balans typ på 90 plus. Kristoffer Nyman, skyttekungen, kommer göra sitt första mål det här säsongen, och sen gör också min fantasygubbe Gustav Lundgren mål. Jag känner väl att han kommer få in en balja. Han har inte deltagit något utav de två målen som Gais har gjort det här året än så länge, så jag tror att han kommer få till det nu och göra mål. Det kommer inte räcka hela vägen tyvärr för Norrköping kommer ta det här med 2-1. Djurgården mot Sirius. Ett lag har tagit 6 av 6 möjliga poäng. Det andra gick och vände ett 3-0 underläge till 3-3, eller hämtade upp rättare sagt. Och här tror jag väl att det blir ett Sirius som förlorar och tappar poäng i sin första match. Ett Djurgården som tar lite revansch från, inte fiaskot kan man väl säga, men det var en ganska svag insats sett till att man släppte in väldigt mycket farliga chanser och gav Häcken egentligen matchen där man ville ha den. Jag tror att Lukas Bergvall får träff den här matchen. Tobias Gulliksen, som jag tycker gjorde en ganska svag insats senast och hade några skott utanför straffområdet i senaste matchen mot Häcken, så skulle mycket väl kunnat gå in. Så jag tror han kommer få lite mer träff på dem och sätta dem den här gången. Och sen gör också Josef Salesh mål för Sirius, som avgjorde senaste matchen med sina 2 mål. Gjorde mål i premiären också, så han kommer vara duktig här i början av säsongen tillsammans med sitt Sirius, som jag också tror kommer vara riktigt bra här. Jag ser mycket väl att en skräll kan ske med tanke på att Sirius ändå ser intressant ut. Djurgården kändes mot Häcken ganska mycket sämre bakåt. Kollar vi förra årets möten så vann ju Sirius borta på Tele 2, men det var en period där Djurgården någonstans hade säkrat sin fjärde plats och inte riktigt kunde gå för Europa på samma sätt. Så och ett Sirius som verkligen var på en fin run och gjorde väldigt fina saker. Och sen möttes de också i omgång 2 förra året, där det blev en 0-0 bort i Uppsala efter att JVZ får ett rött kort tidigt i andra halvlek, och sen lyckas inte Sirius få hål på dem. Men ja, det var alltså ett Sirius som tog 4 av 6 poäng mot Djurgården förra året. Men här tror jag att man förlorar. Djurgården, vet vi alla, har sett intressant ut på försäsongen och är ju det bättre laget i slutet av dagen. Och Sirius kommer få känna på en förlust. Häcken mot BP. Som jag brukar trycka fram i de här videorna så har jag ju alltid en skräll, och här tror jag väl att skrällen kommer, nämligen att BP vinner med 2-1 borta mot Häcken. Absolut, Häcken gjorde 3 mål mot ett Djurgården, men det var en liten match där man satte sina chanser och var väldigt effektiv. Jag tror att BP, som har börjat den här säsongen spelmässigt väldigt bra och var bättre mot AIK och sätter det stora hela, och sen var man ju otroliga i match mot Gais där man var med 4-0. Så jag tror man kommer att fortsätta vinna och inte tappa poäng här. Eller tappa poäng, alltså kryska mycket väl se. De här lagen mötte ju varann i kuppen där det blev 1-1. Sen i Allsvenskan förra året så vann ju Häcken i Hisingen med 4-2, och sen i den sista omgången här för att BP var hemma på Grimsta och man vann med 2-1. Men det var lite samma där som Djurgården, att man hade säkrat sin tredje plats. Man hade inte så mycket att spela för, och BP som kämpade för sin överlevnad gick och vann matchen. Och jag tror man gör det med samma siffror här. Vi har en Amor Lajoni som jag tror kommer få träff ganska tidigt i den här matchen. Men sen så är Nikola Vasic dubbelmålskytt här när han avgör med sina 2 mål i andra halvlek. Så det känns som att det kommer bli en skräll, och mina skrällar den här säsongen har inte riktigt suttit, men den här kommer göra det. Nästa match är alltså Värnamo mot Malmö, och här tror jag på en sån slakt, en sån kross, så ni kommer inte vara beredda på det jag visar upp här. För det är nämligen så att Malmö kommer vinna det här med 7-0. Den här matchen har det snackats väldigt mycket om här i veckan, då Värnamos hemmaarena Finnvedsvallen inte riktigt är i speldugligt skick, vilket då har gjort att man fick flytta förra matchen då, sin hemmapremiär, till Borås arena, där man körde borta premiären också i allsvenska premiären mot Elfsborg. Nu får man alltså efter mycket om och men flytta till Borås arena igen. Malmö var så jävla gulliga och erbjöd att få spela på deras hemmaplan. Fan vad schyssta de är alltså. Och det här tror jag kommer sätta extrema käppar i Värnamos hjul. Matchen kommer spelas på plast. Vi vet ju alla att Finnvedsvallen är på gräs, Malmö är bra på gräs, spela på gräs också, och föredrar såklart som alla andra riktiga klubbar gräs. Men jag ser bara framför mig att kontringarna den här matchen för Malmö kommer att vara helt brutala. Spelarna som sticker ut mycket i Malmö kommer göra exakt vad de vill, och det kommer bli en 7-0 vinst. Det är så att förra säsongen blev det ju 3-1 i båda mötena mot Malmö och Värnamo emellan. Det vill säga Malmö höll inte nollan mot Värnamo, och Värnamo släppte inte in mer än 3 mål. Men någonstans så känns det bara som att alla spelare i Malmö kommer att få lite träff i den här matchen. Likt man fick borta mot Varberg, om ni minns, att de gjorde typ 3 mål första kvarten och sen vann man till slut med 6-0. Jag tror det kommer vara en lite liknande match i den här matchen då, och det blir alltså 7-0 där. Erik Botheim gör sina första mål och därmed ett hattrick. Sen har vi en Isak Kiese Thelin som kommer fortsätta på målspåret. Lasse Berg Jonsson som gjorde ett långskott mot Halmstad tror jag kommer få en liten skön sån träff i den här matchen. Och Sebastian Anasi som har varit otrolig i inledningen av säsongen här kommer att göra 2 mål, nämligen att det blir en 7-0 vinst till Malmö. Och det här kanske får folk att lyfta på ögonbrynen, men jag känner att det är någonting med den här matchen. Först var jag inne på så här 6-0, men sen fick jag för mig bara att det här kommer att sluta 7-0 och minst 5-0. Så är det. Den sista matchen i omgång 3 är alltså Hammarby mot Elfsborg. Hammarby som åkte på en ganska solklar förlust sedan mot Malmö, och ett Elfsborg som vann oförtjänt sedan mot Västerås. Det är två lag som man inte riktigt känner att man har koll på. Hammarby vann i sin senaste hemmamatch, premiären då mot Kalmar, då man fick 2 chanser och så det här som var ganska till deras fördel, men också någonstans var det ett Hammarby som vann välförtjänt i slutet av dagen. Elfsborgs första match
match mot Värnamo missade jag nämligen, men jag såg deras mot Västerås och där kände jag inte riktigt att de stack ut speciellt mycket, och de hade såklart lite intressanta spelare, vilket vi alla vet, men jag tyckte någonstans att de inte riktigt fick ut någonting positivt. Mer än den här drömträffen då som Noah lassade på, men det känns i alla fall som att Bayern kommer vinna det här. Där man vann förra året på Tele2 Arena i Allsvenskan mot Elfsborg. Den gången var det med 1-0, vi har också ett Elfsborg som vann första mötet på Borås Arena med 2-0, så det är ju två lag som vinner på hemmaplan men också håller nollan. Men här tror jag väl att vi kommer ha ett utav dem som checkas in, och det är nämligen att hemmalaget kommer vinna, nämligen Bayern, där Josef Erabi kommer göra ett mål, för han känns verkligen sugen efter matchen mot Malmö där han knappt hade någonting att göra. Nahir Besara kommer väl att avgöra den här matchen på något vänster. Jag tror också att Arber Seneli kommer att göra matchens mål för Elfsborg, med tanke på att det känns någonstans som att Bayern kommer vara spelförande. Elfsborg kommer gå lite på kontring och där kommer Arber göra sitt första mål och visa att han ändå är en skicklig spelare, för senaste matchen mot Västerås är egentligen ingen stack ut för Elfsborg, men där var han inte speciellt bra alltså. Nej, så Bayern kommer fortsätta att vinna på Tele2 Arena. Man gör det mot Elfsborg som är högre tippat än dem den här säsongen, så det är ju någonting man i så fall ska fundera lite på kanske. Så där har vi alltså min tippning på omgång 3 matcherna. Vad tycker ni om dem? Kommentera jättegärna det och kommentera såklart era tippningar ner i kommentarerna, så ser vi och jämför i slutet av den vem som hade flest rätt. Och det är inte så svårt att slå mig, känns det som nu för tiden, men den här omgången har jag en bra känsla, hörni. Jag kommer sätta majoriteten av tecknerna och 2 resultat. Lite komiskt att man säger så, inte att man ska ha alla rätt, för jag tippar ju ändå som jag tror, men jag vill väl inte säga att jag ska ha alla rätt, det blir väl lite för sjukt. Och att sätta exakt resultat, det tycker inte jag man ska titta jättemycket på. Såklart om man tippar 1-0 i slutet 8-0, men om det är bara att man tippar 2-1, det blir 3-1, sätter du då tecknet, sätter du på ett sätt hur du tänkte att matchen skulle vara, då är det imponerande. Säger vi nu att Malmö vinner med 5-0, då tycker inte jag det är fysiska att jag slängde fram 7-0, för de vinner fortfarande efter en kross. Så skulle det vara så att Mjällby vinner med 2-0 eller att Kalmar vinner med 2-0, det är samma där, inte jättemycket som skiljer. Jag vill bara egentligen sätta tecknena och vara ganska nära i mina resultat målmässigt. Men det har ju inte varit det här året än så länge. Jag har bara haft ett rätt på matchen som slutet av dagen var ganska självklart, att det skulle bli 1-0 till Halmstad, med tanke på Göteborgs försvar och Örjans Wall och Halmstad som ändå har varit bra mot Göteborg senaste åren, sett till att man inte släppt in så mycket mål. Men nej, jag får tacka så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera något, så hörs vi alltså imorgon då vi ska reagera på bortamatchen och ska spela i Mjällby på Strandvallen Arena. Sist vi spelade där gick det ganska bra med en 3-1 vinst, men jag tror tyvärr på motsatsen här. AIK får gärna visa mig just motsatsen. Klart slut!